32,06 löser ekvationen utan räknare, så har vi a. Har vi x upphöjt till 2 är lika med 25. Tar vi rutan ur till båda, så har vi x är lika med positiv negativ 25 är, rutan ur 25 är 5. Så har vi x sub 1 är lika med 5 och x sub 2 är lika med negativ 5. Då har vi två rätter, därför det är en ekvation. B, har vi 2, x upphöjt till 2 är lika med 72. Om vi dividerar båda led med 2, innan vi kan ta rutan ur, då måste vi bli av allting först. Är lika med 36, då vet vi att det är, då kan vi göra redan rutan ur direkt. Så har vi x är lika med positiv negativ 6. Så x sub 1 är lika med 6, x sub 2 är lika med negativ 6. Många kanske undrar, måste man börja hela tiden med positiv? Nej, ni kan ni skriva också x sub 1 är lika med negativ 5 och x sub 2 är lika med 5. Det är exakt samma. Exakt samma här också, x sub 1 är lika med negativ 6, x sub 2 är lika med 6. Det är exakt samma svar. Så det, de där beteckningarna ser bara beteckning. Man behöver inte börja hela tiden med positiva rutan. Vi kan börja också med negativa rutan.